Asterix och Obelix resa av Morgan och Vilgot. Det var en gång en by. Där bodde Asterix och Obelix. Det hade en hund som hette Idefix. Det hade många vänner. En gång hittade på en dryck. Den gjorde så att de blev starka. Det bodde en hövding i byn. Han var mycket imponerad av drycken. En gång kom det romare på båtar som ville kriga mot byn. Asterix och Obelix by vann kriget. En gång skulle Asterix och Obelix ut på havet. Då mötte de romare. Romarna såg inte dem. Tyst smög de upp på båten och drack drycken. Sen såg romarna Asterix och Obelix. Då böjde de loss och som bara de såg att båtarna gick i sönder, men Asterix och Obelix vann över romarna. Sen rodde de vidare till land. Där gick de av båten. De gick och gick tills de hittade en restaurang. Där såg Obelix att man kunde äta vildsvin, fast han fick sopa. Istället på restaurangen satte de en tunnan innehöll drycken som hade med sig. De råkade sätta tunnan vid vintunnor. Vid vintunnorna. Romarna kom. De skulle hämta vin och råkade ta tunnan som det var dryck i. Asterix och Obelix gick upp. Då såg de att tunnan inte var där. Då frågade kyparen vad som hade hänt. Han sa att romarna tagit den. Asterix och Obelix gick därifrån. Och det gick och gick. Sedan hittade en romarstad. Det fanns en tjuv. En gång gick det in i ett hus. Då var tjuven där. Och då knockade Obelix honom med huvudet så att han svimmade. Sen tog de med honom på vagnen. Sen såg de en romarbåt i sjön. Men romarna såg inte den. De för Asterix och Obelix gömde sig bakom husen. Sen råkade Idefix skälla på romarna, men de såg inte Asterix och Obelix. Sen gick de till ett slott. Det var ett romarslott. De gick fram till ett fönster där kollade de och såg att de hade provsmakning på vin. Sen såg de tunnan som hade drycken i sig. Sen började de smaka på. Då drack Obelix drycken och blev stark. Han slog rakt in i väggen. Då såg Obelix en romare utanför slottet. Han slog honom så att han svimmade. Sen satte han på rustningen och gick in i slottet. Han höll Asterix över axeln och skrek: "Jag har fångat Asterix." Men romarna såg inte att det var Obelix. Sen tog han fram en flaska med dryck i. Han hoppade Asterix från axeln. Sen blev det slagsmål. Obelix slog en så hårt att han dog. Asterix hade med sig Idefix. Han bet en i benet så att det började blöda. Asterix tog tunnan med drycken i sin. Sa han till Obelix att de skulle springa. Då tog Obelix Idefix och sprang ut. De tog tunnan med sig ut
Och de sprang så långt att de inte kunde rodda sjöbyn längre. De sprang ända till båten. Då rodde de hem till byn. Det tog så här lång tid. Ett dygn när de kom hem så blev alla glada. Att de var på kväll blev det vildsvinsfest.